har jag skrattat när jag tittar på filmen på mig och Diego. Jag har lagt ut en film på mig och Diego på YouTube. Nej. Oj. Oj, den där, hon är inte rädd, hon är inte. Oj, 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 vad gjorde du då? Hej, Ruben. Hej. Oj. Ja, ja. Ja, vad ni är bitiga. Jag har valt åt dig. Har du? Okej. Okay. Oj. Ser han på. Oj. Vad där är du? Vad där är du? Hej Dejen. Hej Dejen. Vad känns det? Oj. Fan. På kameran. Det där går inte. Hej. Hej lilla vännen. Du är helt galen. Ja, du är galen. Ja, du är helt galen. Hej bebisarna mina. Hej. Hej bebisarna mina. Hej bebis. Oj. Vad hade vi för den där då? Ja, det är han med. Det är han med där bara väntar bak. Ja, han är så god så. Ja, han är så god så. Ja. Kom kika. Jaha. Ja. Oj, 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 oj. Där är tjejen. Där är tjejen. Hej. Oj. Och där kommer den. Där är mitt flygen. Oj. Ja, vilket gäng. Mm. Var hamnar du någonstans? I Göteborg sa du? Ja, en i Göteborg. I Stockholm va? Stockholm? Okej. Ja. Therese ska ju ha tiken. Hon bor i Stockholm? Ja. Och sen en till Karlstad. Nej, Karlskoga menar jag. Och sen är det en till Norge. Mm. Mycket norrmän som köper. Ja, jag har ju haft några förfrågningar i alla fall från Norge. Det har jag ju. Det har jag haft nästan varje gång. Mm. Fast det är första gången jag säljer till Norge. Jag har ju sålt till Danmark och Österrike förut. Oj, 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 oj. Vad gör de där? Oj. De är så härliga när de springer. Det var enda skuttande. Synd att jag inte har någon zoom på den här. Kom. Hej pupparna. Kom, kom, kom. Hej. Oj, vad högt. Vad högt det var, lilla gubben. Kom då. Ja. Jag kom då. Hej. Jag kom då. Jag är duktig det här. Finna dig då. Kom. Hej. Kämpa. Ja, man kämpa. Hej.
Ja, det är där, så nära kan man inte filma. Det går inte. Hej. Hej gubben, oj. Se där, oj. Oj. Så här länge har de aldrig varit ute faktiskt. Hej. Åh, ni är söta. Ja. Hopp.